Hej allesammans och välkomna till en ny vanlig video. Idag ska vi testa massor av nytt smink ifrån Sephora. Jag har bland annat lite hudvård ifrån Lenage. Jag har fått det här sjuka paketet, vi ska visa här, ifrån Milk Makeup. Det är deras nya setting powder. Jag har också köpt Rem Beautys nya foundation. Jag har också nya Tarte concealern. Det här är alltså deras shape tape som heter numera då Radiant. Så det är deras tredje shape tape. Jag har också de här, ni vet, som har gått så jävla viralt, flytande contouren ifrån Tarte. Jag har också läppoljor ifrån Milk och massor utav andra saker. Så att jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in och testar smink ifrån Sephora. Först och främst ska vi testa den här, tänker jag. Jag har inte någonting på mitt ansikte än. Det här är Kush Brow Lamination Gel. Och det här är alltså Milk Makeups nya lamination gel. Alltså en sån som ska sätta upp bryna sådär som jag gillar. Och det här är den genomskinliga som heter Hybrid. Och jag har tittat på Wonder, men jag har aldrig använt den än. Men jag har hört så bra saker om den här. Nu slänger jag den här kartongen åt helvete så jag kan inte läsa någonting mer. Men jag tänker använda den här. Den har en liksom sida som är lite längre och en sida som är lite kortare. Och jag tänker nu att jag helt enkelt börjar med att bara, jag tror jag tar den lite kortare sidan. Är det någon produkt på den här ens? Hallå? Jo då. Jag tänker att jag börjar bara med att jobba in lite produkt i brynen. Det är väldigt lite produkt på den här wanden, kan jag säga. Man får nog kanske, det kanske är för att det är så mycket, alltså lite luft i själva tillbringaren. Så det är svårt att få ut lite i början. Mm. Det jag i alla fall alltid gör då är att jag borstar dem helt enkelt på plats. Och inser att det är dags att plocka mina bryn igen. De börjar bli lite vildvuxna. Och sen så borstar de helt enkelt bara den platsen jag vill ha. Det känns verkligen som att de håller upp i alla fall. Direkt. Gud, det är så konstigt att sitta här nere och filma igen. Ni vet att jag har ju öppnat så jävla mycket adventskalendrar nu. Så jag har inte spelat in så mycket vanliga videor. Jo, typ till TikTok och Instagram och så. But it's just not the same. Vad gillar ni mina små nya lampor? Ser ni att jag har som fairy lights i bakgrunden? Jag ville göra någonting lite nytt. Okej, produkten är i. Jag kan bara trycka upp lite här framme så att de verkligen, jag gillar ju, du vet, när de står lite upp liksom. Så jag trycker bara fast med fingret. Men det känns väldigt bra hittills, tycker jag. Jag har ett litet hål i det här ögonbrynet framförallt. Det har jag alltid haft, men jag tycker att det är lite extra mycket på senaste. Jag tror kanske att när jag färgade det sist att jag lät det vara lite för länge. Så de har blivit lite sköra hårsar, men de kommer ju och går. Hur som helst så har jag ingen ny ögonbrynspenna, så jag kommer använda min favorit. Alltså jag pratar inte om det så jätteofta länge, men det här har varit min favorit flera år. Det är Rapids Marking Brow Pen. Och det här är då tuschsidan. Och jag lägger bara i lite grann. Så att det blir lite mer volym här borta i brynet. Ser ni vad det täckte igen här? Och jag gör likadant på andra sidan. Okej, jag gillar verkligen hur mina bryn såg ut med Milk Makeup brow lamination grejen. Vi ska se om det fortsätter hålla uppe. Det känns som att jag skulle vilja ha lite mer dock här, känner jag nu. Bara för att jag sa så. Ja, fast de har torkat ner bra, ska jag säga. Det är verkligen mer av en gelé som sagt än en gel. Alltså ett brow gel är ju så här ganska vattnig i konsistensen och ja, men ganska vattnig i konsistensen och typ torkar ner hårt. Men den här känns som sagt mer som en gel för håret eller så. Vi får se, vi låter den vara. Jag ska också klappa på det här då. Det här är Lanage Cream Skin Serapeptide Toner och Moisturizer i ett. Och Lanage är ett sånt där märke som jag absolut avgudar. Och kolla vad snygg. Alltså wow, easy to peel. Ah, pull tab och remove label to recycle. Gillar. Men det här ska alltså vara som en liten hybrid mellan, jag bara fattar ingenting, hybrid mellan toner och återfuktande kräm. Den känns ju bara som en mjölkig toner. Men oavsett så tänker jag att jag ska bara se hur återfuktad jag tycker att jag kan bli utav den. Den känns rik och härlig utan att vara för rik, eller vad man ska säga. Olje liksom. Den har bara, ja, den känns bra. Så jag kanske inte kan säga så jättemycket mer om den här. Men det här ska alltså vara en toner och moisturizer i ett. Med det sagt så skulle jag säga att du antagligen skulle behöva ha en kräm ändå. För att en toner kommer ju aldrig bara liksom räcka, eller vad man ska säga. Men jag fick ju jävligt fin lyster. Jag låter den här sjunka in, för vi ska ju göra precis som jag nästan alltid gör. Ögonen först innan jag gör basen. Så den kommer få chansen att sjunka in ordentligt innan du lägger någon bas på.
Men kolla vilken fin lyster jag ändå fick av det. När det kommer till ögonen så har jag lite olika saker. För det första så har jag de här trio-grejerna ifrån Sephora. Och det här är Sephora Collections tre multi-use color wand. Och det är alltså då, i den här då så är det en highlighter, ett glitter, och glittren har jag swatchat redan, och en rosig färg. Jag tror också att man definitivt kan använda de här som på ansiktet också, och det gör jag kanske sen. Den här ser ut så här på insidan, lite mer bronsig highlighter, kolla glitteret, lägg av, och en rosigare ton. Sjukt roligt koncept tycker jag. Jag fick se den här första gången för ett par, ja nu är det ganska länge sedan, precis i slutet av sommaren, alltså i augusti där typ, så var jag i Köpenhamn med Sephora, och då var de här på borden, så jag kunde inte låta bli dem när jag såg att de fanns att köpa. Superfina, och där är definitivt glittrarna som jag vill testa och se, för jag har bara swatchat dem när vi satt där och inte på ögonen. Utöver det till ögonen så har jag en ögonskuggspalett från Tarte. Det är Tartes nya ögonskuggspalett, och den är jättefin, kolla. Big Ego heter den. Och kolla, oj nu åkte plasten ut. Kolla vilken fin neutral med lite pops of color, kolla den här liksom. Åh, älskar det här kalla som vi är inne nu. Och sen har jag också en mascara och eyeliner, ett duo ifrån Rem Beauty. Så det är det vi ska smaka på ansiktet då. Eller nej, nej, ögonen då. Men jag börjar ju såklart med ögonskuggsbas, och då använder jag min ögonskuggsbas That Base ifrån Gloss Gods, som jag alltid gör. Okej, vad ska vi då hitta på? Alltså den här paletten är inte så lätt att visa upp tyvärr, för att det blinkar mot lamporna. Men den är jättefin. Fin. Jag tror jag börjar med den här nästan svarta, det är en mörk, mörk grå som heter Own It. Och så pressar jag den längst med min fransrad. Oh, det är nog, det blir riktigt, ni vet, gunmetal på ögonen. Jag lägger den längst med fransraden, och sen så tar jag också V-et i ytterkant av ögat. Alltså, lilla V-et, och lägger svart, eller mörk grå tycker jag snarare att den är, längst ut. Superenkel färg att jobba med. Jag tar en Sigma E25. Är det Sigma E25? Ja, det är det. Och bara blända kanterna lite grann med ingen överdriven mängd produkt. Jag vill bara mjuka upp det svarta lite, lite till. Som sagt, jag tycker att det är mer av en grå, men jag kommer fortsätta säga svarta för att jag... Ja, man är puckad i huvudet. Jag tror att jag blandar färgen Brave och den här som heter Unbreakable, så Unbreakable och Brave. Nej, men jag tar då Brave och Unbreakable på den här lilla E25an, och sen lägger jag den runt den här på insidan. Så hela vägen här och hela vägen här. Och jag är ganska lätt på handen, så att jag inte smetar ut det svarta för mycket, för att jag vill ha en ganska mörk look. Men jag vill samtidigt ha en brun look och inte en svart. Make it make sense, hörni. Och sen tar jag nästa pensel som är en stor fluffig pensel och hjälper till att mjuka upp den här. Så jag går hela tiden in med nästa pensel som jag planerar att gå in med nästa färg och mjukar upp lite till. Och det är bara för att jag verkligen ska få den här superbländade känslan som annars kan vara svårt att få till om man inte har en ren pensel hela tiden. Det blir snarare smutsigt än bländat. Och som sista skugga på den här stora fluffiga då, så kommer jag blanda Courageous, som är den just, vad ska man säga, benvita, och lite grann utav Brave. För att bara få en sista transition shade. Längst överst här uppe, framförallt fokuserar jag på det. Jag bara måste swatcha den här, även om jag tror att jag kan inte, kolla den här. Oj, jävlar vad fin. Men det känns inte som att det är den här viben jag går efter idag. Trots att jag vill, för att jag skulle vilja använda det här skimret, multiskimret, för det ser så jävla fint ut. Då vill jag inte ha något för poppigt. Jag tror att jag kör Unique faktiskt, som jag tror matchar glittret bäst. Den plockade inte bra på den här penseln kan jag säga. Inte alls. Jag tror jag får köra på ett finger. Oj, var den här en kräm? Nej, men den var så krämig att den typ plockade upp som en kräm. Kolla. Okej, när jag kanske har fått det på plats, så kanske jag kan, gud vad krämer, vad jag aldrig varit med om maken. Sen när den då sitter på plats så tar jag penseln och jobbar ut den lite, lite grann.
Så att det inte ser för hårt ut. Oj, oj, oj. Okej, den här var så fin. Men den känns verkligen som en kräm. Är vi säkra på att det inte är en kräm? Det är vi inte. Men den är väldigt, väldigt fin. Den här var så pigmenterad att den gömde det svarta under helt. Det var alltså helt bortkastad tid. Vad i hela friden. Den här skuggan var ju väldigt fin. Otroligt fin faktiskt. Men också otroligt svårjobbad. Den är svår att få mjuka kanter på. Jag ska ta en helt ren pensel och se vad som händer. Jag hade jobbat jättemycket här på en mjuk övergång. Och nu blir övergångarna mellan skimret och det matta jättehårda. Men wow vad fin den var. Bara på hela locket eller typ i ett cut crease, du vet, där man inte behöver tänka så mycket på om det ska vara hårda kanter eller inte. Eller det ska ju vara hårda kanter. Då hade jag nog älskat den här. Men till den här som jag hade hoppats skulle vara en ganska mjuk look. Så blir den liksom inte så jättemjuk alltså. Jag får också ta första penseln igen och den svarta eller mörkgråa. Och blända in lite mer över den så här. För att annars så försvinner hela effekten som jag jobbade så hårt på. Och försöka få ihop. Och den var så gaulet pigmenterad. Den ramlar också ner en hel del. Så jag hade rekommenderat att göra basen efter som jag gör. Fan, ska jag ha någonting mer? Jag hade velat... sorry. Jag hade velat... jag ska se om jag har en bra pensel till ändamålet. Jag hade velat ha en färg till. Undrar om jag ska våga lägga lite av Darling som är den här ljusrosa. På en... den är inte riktigt platt. Jag lägger den lite här inne längst in. Så att det blir en lite rosa pop då. Det kommer också knyta ihop lite bättre. Oj ja, det där gillar jag verkligen. Det kommer också knyta in lite bättre när jag lägger skimret över nu. Mm, gillar jättemycket. Superfin palett. Inte en 10 utav 10 palett dock. Nu undrar jag vilken utav skimren jag ska ta. Nej, jag tar den här som jag blev mest förälskad i från början. Det här kommer jag ta på mitt finger nu då. Men sen så kommer inte jag pressa liksom hårt, utan jag kommer ta jättelätt så att det blir som lite glitter, förstår ni, överallt. Inte så, jag vill inte ha så pigmenterat glitter, men jag vill ha glitter, förstår ni vad jag menar? Oj, oj, oj. Starry night, säger jag bara. Och jag lägger då på alla ställen där det är lite skimmer nu då. Ska se om vi kan... få lite längst in där mina fingrar inte når eftersom jag naglar. Åh, den applicerade jättefint med en pensel. Glittret alltså. Handen på hjärtat, det är ett av de finaste glitterna jag har sett i hela mitt liv. Alltså jag skojar inte ens. Och extremt lätt att applicera. Hoppas att det sitter bra under dagen, det kan vi kanske inte avgöra i den här videon. Men, älskar. Nu kommer jag svepa bort det här. Och sen så ska vi bara lägga lite eyeliner och mascara. Det här är ett litet kit som finns på Sephora. Det är deras, det är alltså Rem Beauty som är Ariana Grandes egna märke. Deras Flourish och Line Eye Duo. Och jag tror inte det är någon hemlighet att jag inte älskade R.E.M. Beauty när jag testade dem. Jag tycker inte att det är jättedåligt, men jag tycker inte heller att det är jättebra. Men vi ska göra ett litet test idag. Det är alltså fullstorlek av eyelinern och sen är det en mini mascara. Och jag ska bara göra en liten vinge. Jag tror att jag testade den här eyelinern sist. Men oavsett så testar vi det nu igen. Då ska jag lägga en liten eyeliner. Först lägger jag då svart längs med kanten. Sop. Sop. Gör en stor och liten vinge som ni vill. Det här var trevlig. Testade jag den här sist. I sådana fall, vad tyckte jag? Den här var jätteljuvlig. Jag tror inte jag testat den här innan, för det känns som att jag hade kommit ihåg det. Supertrevlig eyeliner. Superenkel att jobba med. På den här sidan så börjar jag alltid med vingen. Istället för randen. Och sen, ja, där började jag med randen liksom. Eller förstår ni vad jag menar? Ja, men den här var jättetrevlig. Superenkel att hålla i, väldigt svart. Torkar fint. Väldigt lätt att jobba med. Tyckte verkligen om eyelinern. Och nu tar jag då lite också mascara ifrån R.E.M. Den här har jag inte testat. Den har som några hål. Spännande. Ska se hur den. Gud vilken konstig. Vad konstig den kändes på fransarna.
Ska se om den gör någonting alls. Jag har ju ganska korta egna fransar. Så jag vet inte om ni kommer se så himla mycket. Men jag kan ju säkert ge er en liten tanke vad jag tänker. Sen kanske vi ändå sätter på ett par fransar eftersom det blev en så mörk look idag. Men jag gillar ju det. Jag tycker det är härligt. Jag hatar korta mascaror egentligen för att de är så svåra att hålla i, tycker jag. Jag ser ju ingenting. Och jag tittar alltid ner i en spegel så här. För att det gör att jag inte kladdar på locket. Jag vet inte om ni ser någonting alls. Men de är fina, de är separerade, väldigt svarta. Jättekonstig wand, men jag gillar den typ. Ser ni att den har så lite grooves i sig. Men jag gillar den ändå. It's very nice. Sitter den fint så kommer jag definitivt. Det står att det ska vara en volumizing mascara. Och det tycker jag att den är. Jag tycker att det får mycket volym och så. Vilket är väldigt härligt. Kommer absolut att använda och testa igen. Och jag kan säga att jag gillar verkligen hur mina bryn ser ut idag. De har lagt sig lite grann. Redan. Men nu känns det som att de sitter där de sitter. Ifall att jag glömmer bort att prata mer om mitt makeups kurs. Lamination blablabla. Jag brukar alltid glömma brynen sen i slutet. Jag la på ett lager till utav den här förresten. För nu har jag tagit bort glitter och sånt som hade ramlat ner så himla mycket. Och jag måste säga att jag tycker om den här jättemycket. Jag ska ställa upp den i mitt badrumsskåp direkt. Cream Skin Cera Peptide, alltså från Lenage. Love that for us. Nu ska jag testa en foundation. Det här är alltså Rem Beauty's Sweetener Foundation. Och jag är taggad. Alla säger att den här är nice. Men till den här foundation. Jag har för övrigt i färgen innan ni skriker på mig. Fair 9NG. Och jag har också köpt deras svamp då som matchar den här. Och den heter då Dream Cloud Full Face Beauty Blender. Och jag ska bara gå och blöta den, tänkte jag, innan vi fortsätter med said test. Så tillåt mig att gå och blöta den. Alltså den här känns så bra. Älskar också formen på den, att det finns både en platt sida, ytterligare en platt och sen rund. Gillar jättemycket. Jag tänker att den här är, åh, den börjar nysa snart. Det var för att jag gick igenom ett dammigt rum när jag skulle blöta den här. Men jag tänker också att den här är perfekt att stampa på puder med om man brukar bejka och så. Låt oss hoppas då nu då att den här foundationfärgen är bra. Den här foundationen heter alltså Sweetener Foundation. Och jag skulle kanske ha läst igen. Det står väl på den här lilla kartongen, tror jag, om jag orkar snurra runt. Åh! Det står ju då alltså så här. Blur Skin to Soft Perfection. Lightweight foundation som ska hjälpa till att reducera looks of pores. Jag tror att det här ska vara typ en lite mer naturlig finish. Alltså inte superlystrig, men inte heller supermatt. Och vi får väl helt enkelt se. Den känns väldigt mossig i konsistensen. Ser ut som att färgen skulle kunna passa ganska bra. Jag tror jag börjar i sektionen lite. Oj, den hade mer täckning än vad jag trodde. Färgen är lite gul, men jag kan absolut ha den. Den är också faktiskt lite ljus. Men absolut ingen katastrof. Älskar svampen, kan jag säga direkt. Den är faktiskt ljuvlig. Foundationen är definitivt åt det mattare hållet, i alla fall på mig som är väldigt torr. Så är den rätt matt. Inte helt vansinnigt matt, inte så att det är så här bara wow. Det är så matt. Men den är definitivt mattare än vad jag egentligen skulle ha. Jag tänker bara ta jättelite till, alltså nu snackar vi världens minsta lilla pumpeluring. Att jag har bara pannan kvar här. Väldigt dryg, väldigt mycket täckning. Jag har som sagt lite osäker på vad de mesta utav täckningsgraden som de säger, mer än att den är bildebolla så att man kan bygga upp den. Det är liksom det jag minns från det. Den har tyvärr legat här hemma ganska många veckor och väntat på att få bli testad. Men det har varit intensivt med kalendrarna nu, hörni. Ja, det är det ju fortfarande. På min hud så är den matt. Jag skulle säga att har man en normal hudtyp eller oljigare så är den kanske mer av en naturlig finish. Men på mig så blir den definitivt matt. Med det sagt så känns den inte på huden. Många matta foundation som mig blir direkt så här krackelerande. Det blir inte denna. Jag gillar den är jättefin att jobba med och svampen är ljuvlig. Så för att vara en mattare-ish foundation så den är jättefin. Här det är som allra torrast runt näsan och så är den inte jättefin. Men överallt annat så är den jättefin. Och jag började min läpp blöda igen. Så jäkla torr nu när vintern kommer alltså. När det är olika väderomslag framförallt är det värsta. Nej, min hud kan ha hanterat det
kallt och blåsigt och så. Men det är just när det varvar så himla mycket i temperatur. Men så här ser den alltså ut på min hud och jag tycker att den är väldigt fin. Den har också, ni ser att jag har lite naturlig liksom lyster i huden. Den känns också väldigt så här transfervänlig. Alltså den, jag får inte jättemycket foundation och så på mina händer när jag rör. Och den, nej men den är fin. Den är riktigt fin för att vara en mattare variant liksom. Det ska bli spännande att se hur den lite mer lystergivande concealer kommer passa på. Och jag har två stycken färger ifrån Tarte. Det här är alltså deras Shape Tape-serie. Ni vet att jag älskar hydrating concealer. Det är en av mina absoluta favoriter. Och jag hatar Tarte Shape Tape original. Det är den värsta concealern jag vet. Med det sagt så har jag väldigt mycket förhoppningar på den här. Det är alltså en Radiant Concealer Shape Tape då. Och jag har 16N och jag har 22N. Och jag tror kanske att 22N är den färgen som jag egentligen skulle valt. Och också den jag har i till exempel hydrating-varianten. Men jag tror att 16N, vi ska se här, jag ska ta upp dem, är bättre idag. Så jag slänger iväg allihopa, jag behåller båda. Jag drog av det värsta. Liksom så här. För de har väldigt mycket produkt på sig, de här onesen. Jag lägger också där jag var lite, jag tar lite av det som jag drog bort. Jag lägger lite där jag var lite extra torr. För att jag också, den har ganska stark parfymering, mycket ros typ. Vet inte vad jag gillar det direkt, men jag lägger lite där jag var som extra torr också. Jag hoppas att den här återfuktar lite då eftersom den är Radiance. Vi ska se om de här produkterna verkligen går hem ihop. Oj vad mycket Radiance, oj oj oj. Jag kommer att gilla den här concealern hörni. Oj vad fin. Jag skulle säga direkt att den här foundationen är nog inte så bra med en sån här livsgivande concealer. För de skär sig liksom lite, speciellt nu när foundationen har hunnit torka ner lite. Men där jag typ inte hade någon foundation, alltså mitt upp under ögonen och så. Oj oj oj, vad fin. Kolla vad mycket mer lyster jag fick i mitt ansikte nu. Och den har jättefin täckningsgrad. Den här, undrar om inte det här kommer bli den bästa shape-typen som de har släppt. Jag får definitivt göra någon typ av lite test mellan de tre hörni. Så vi får se vilken som är allra bäst, men wow. Vad fin under ögonen. Kommer definitivt behöva sätta den här, det tror jag att vi har ett roligt setting powder att testa idag. Men, riktigt vass tror jag. Foundationen känns okej på min hudtyp. Definitivt bättre för någon annan. Men den här concealern ser dödlig ut. Och nu ska vi då hoppa över till, det här är ju då, som sagt, den här har jag fått utav Milk. Ska vi se här. Får få upp den. Det är alltså deras fyra nya setting powders. Och deras, är det en pensel eller? Ska se här. Det är någonting här. Ja, powder, Eclipse Setting Powder Brush, så ska vi testa. Och jag, det är ju då Translucent Light, Medium, Deep och Very Deep. Undrar hur Very Deep är. Åh, vi ska se. Oh, Very Deep Indeed. Jag tror att jag kommer spara de här sen. För att jag har ju börjat sminka lite andra människor igen. Och till våren kommer det kanske en liten serie på min kanal. Det kan vi prata om en lite mer en annan dag. Jag lägger ner de andra färgerna här på golvet. Där jag kanske behöver lite mörkare smink. Men så här ser alltså puderburken ut. Och det här är alltså deras Pore Eclipse Translucent Loose Setting Powder. Och jag älskar ju Milk, men den här Eclipse-serien har ju då inte varit min, för mig helt enkelt. För att jag är ju så himla torr. Och Eclipse-serien är ju typ mer, du vet, så här. Nej, men den här Pore Eclipse-serien är ju liksom inte gjord för mig. Hydra Grip är ju mer gjord för mig liksom. Med det sagt så tror jag verkligen på det här pudret. Jag häller ut lite i locket, tydligen ganska mycket. Sen ska vi då ta reda på hur den här borsten ser ut. Jag trodde typ att det var setting sprayen eller så. Setting sprayen i Eclipse-serien är för övrigt ljuvlig om du vill ha en matt setting spray. Nu ska vi se, oj. Ljuvlig pensel. Jag måste känna lite mot ansiktet. Okej, älskar penseln kan jag säga. Så jävla snygg. Och den är så mjuk. Har Milk fler penslar? Jag tror inte att de har det. Alltså Milk är ju ett av mina favoritmärken. Jag älskar Milk. Men jag har inte sett några penslar.
Jag jobbar då in lite i själva penseln då. Sen tar jag upp den här svampen. Liksom bländar ut först. Oj vad mjuk den här penseln var. Oj! Det är inte ofta jag direkt känner en instant connection med en pensel. Men wow! Hur ser pudret ut då? Jag förstår verkligen varför de kallar det här pudret blurrande. Det tycker jag de har rätt att göra också. Wow. Jag önskar att de hade också en sån här liten puderborste som är lite mindre. Som hade fått plats under mina ögon lite lättare. Men den är så mjuk och följsam. Så jag kan typ förlåta dem lite. Oj. Okej, min bas blev typ 10 gånger bättre. Givetvis väldigt matt, men 10 gånger bättre. Med det här pudret. Snacka om att blurra typ texturen och sånt. Jag har inte jättemycket textur i ansiktet, men jag har ju desto mer textur när jag är torr givetvis. Och den här hjälpte även med det. Jag kör en old school idag och pudrar hela ansiktet även om jag gör det very lightly. Okej, jag älskar den här penseln. Det här kommer bli en ny... Gud, den här kommer vara så fint i bronzer också. Synd att jag har en krämbronzer. Jag har en krämbronzer idag. Och nu satte jag hela mitt ansikte. Jättetrevligt pudermilk. Ser jättemycket fram emot att testa det där lite mer. Med mina andra produkter. Nu undrar jag, ska jag skita i och testa kräm? Ska jag skita i och testa krämprodukter nu? Alltså jag vill säga, för på bara senaste åren så har ju krämprodukter fått ett enormt uppsving som ni förstår. Och alltså det ser ni ju på hur mycket, vad ska man säga? Hur mycket krämprodukter det finns. Och förr kunde man inte använda krämprodukter överhuvudtaget över puder. Men jag tänker att vi testar lite. Och så får vi ge den här lite. En liten go to om det inte funkar. Det här är alltså Tarte's Sculpt Tape Contour. Och som sagt, man får ge den en liten ursäkt ifall att den inte. Ifall att det inte blir så bra. Så får vi testa en gång till. Kolla. Så satisfying. Det kommer också torka mycket snabbare, jag tar bara en pensel nu på en gång, när man har puder under. Så jag bländar lite i sektioner istället för att lägga på överallt. Okej, det här gick ju jättebra. Nu satte jag väldigt lite här ute vill jag säga. Det gick hur bra som helst. Okej, fin färg. Lite för rödtonad för min hudton, men fin färg. Det här är alltså cool bronze. Så... Det ska ju vara en ganska varmtonad. Jag vet inte varför de kallar dem. Alltså det är ju en skulpteringsprodukt givetvis. Bronzer är ju en skulpteringsprodukt. Men det är inte en contour liksom. Den var väldigt fin. Även ovanpå puder. Jag tar jättelite bara på min lilla. Eftersom jag satte lite mer på näsan. Jag vill bara ha lite liv här. Så jag tar bara jättelite. Det var inga problem som helst. Jag ska bara titta närmare. Inga problem som helst. Alltså inga problem överhuvudtaget. Över puder. Det här är en ren lite större fluffig pensel. Jag ska bara trycka ut det lite mer. Hur fin som helst. Jag tar bara jättelite här också. Nu har jag luggen ner idag så jag behöver inte bronsa ut så mycket. Det är ingen idé att jag tänker om den rubbar basen. Jag rekommenderar er alltid att lägga vad heter det? Krämprodukter innan puder. Det var bara jag som blev så jävla taggad på pudret ifrån Milk. Så gör inte det. Men. Ser väldigt lovande ut. Inte i pannan. Där hade jag pudret för mycket tror jag. Ja. Nu släppte allt där. Scheisse. Jag blandar med puderpenseln istället. Ta lite puder och pudrar över. Eller så kanske det räddar till det tillräckligt. Det här är också en typiskt dålig idé för övrigt. Jag lägger på lite till så kanske det blir bättre. Jag rekommenderar inte det. Ni, oftast så fluffar du upp mer. Ja men det där blev ändå okej. Som sagt jag har ju egentligen luggen nere. Så jag behöver inte oroa mig så mycket. Men fint ändå. Jag ska testa den här en sväng till tror jag. När
Eller ska testa en svängeluring till när jag inte pudrar hela ansiktet. Rouge. Jag hade ju då tänkt använda det här, men det kommer inte gå, för här pudrade jag ganska mycket. Det är ju då blush-grejen ifrån Tarte. Men jag kommer göra en TikTok eller något sånt på den. Men jag tänker att vi tar den här ur den andra glitterkoden. Sen tar jag den här puderpenseln ifrån Milpa för det. Den var så trevlig. Den var väldigt pigmenterad, den här, det här rouget. Undrar om det var mer tänkt som en highlight, eller vad heter det? Mer tänkt som en ögonprodukt. Men titta, där får vi lite värme i ansiktet. Jag ser lite platt ut just nu. Mm. Gillar mycket. Den här penseln, hörni. Wow. Jag har ju då vänt på den nu, så jag bländar den med ingen ny produkt liksom. Ljuvlig. Älskar penseln. Blir ni arga om jag säger att penseln hittills är det bästa hela den här videon, eller? Wowza, wowza. Här återigen kunde jag ju då inte bestämma mig om jag skulle testa Tarts nya Maracuja Juicy Shift eller Milk Makeups Lip Oil. Och jag har då Work Trip i glosset eller genomskinligt. Och jag har 3 stycken färger utav Tarte. Men jag tror att jag kanske tar en Tarte och sen så jag tar Rosé, som är min favorit i den vanliga. Jag älskar ju i alla fall, Milk är ett utav mina favoritmärken, det var därför det var svårt att välja. Alltså de kan typ inte göra något fel tycker jag. Jag älskar Milk. Så jävla bra märke alltså. Men Tarte, de här Maracuja, är en av mina favoritläppstiftsprodukter, punkt. Som har med läpparna att göra. Men de här heter Maracuja Juicy Shift. Och jag vet inte riktigt vad det betyder. Eftersom den här är ganska ljus, ska jag bara... Det här är för övrigt världens bästa bomullsrondeller. Om ni vill ha en riktig lyxig bomullsrondell någon gång, så är Sephora Collections egna. Den är smura. Den här kommer jag använda till fler saker nu när den är stor, men... Ja, i alla fall, de här plockar man, klickar man då upp ifrån botten. De går inte att ta ner igen. Och den här var ju väldigt babyrosa. Men gud vilken fin formula. De här finns då alltså. Maracuja Juicy, Maracuja Juicy Plump och det här är då Maracuja Juicy Shift. Och vad är det då? Det står att det är en pH shade shifting lip color. Den här är så jävla rosa. Jag gillade inte den här färgen. Gjorde ni det? I alla fall inte till den här. Det är ju väldigt väldigt Barbie rosa. Den här, vi tar en annan i alla fall. Kolla bara vad rosa den är på bomullsrondellen. Vi testar den till. Ska vi ta den mörka? Jag är typ lite sugen på att se hur den ser ut på mig. Det här är alltså Maracuja Juicy Shift i Honeysuckle. Oj, vilken fin färg. Kanske kan passa bra till den här looken. Oj. Nej men vilken höstläpp. Oj jävlar vilken höstläpp. Jag hade gärna haft en läpppenna till den här. Vänta, jag ska bara hämta en. Man behöver inte ha läpppenna sist. Man kan ha det. Eller man behöver inte ha det först, man kan ha det sist. Och jag vill bara ha lite mer shape till mina läppar, så jag tar en som är väldigt nära min läppfärg. Och det här är alltså Perfect Lip Pencil ifrån All I Am i Bare Nude. Och jag älskar den här, jag tror att det här är min tredje. Vill man såklart ha väldigt mycket definition, så gör du ju givetvis... Jag ska bara torka av den här. Så gör du ju givetvis det här innan du lägger in... glosset, men jag vill bara ha lite mer definition och det får jag den. Den här färgen var ju absolut sjuk till vintern och hösten, eller till mitt mörka hår. Ooh, I love it. Och för att låsa in allt det här då, så tog jag fram min Milk Makeup Eclipse Pore Setting Spray. Och den är verkligen jättebra, en av de bästa setting spraysen. Men den är också väldigt väldigt matt, så att ni är medvetna om det. Och eftersom jag kör en matt look idag, så tänkte jag why not.
Och där hör ni så är min färdiga look färdig. Och det var så kul att spela in en helt vanlig sminkvideo för en gångs skull. Jag tycker inte att basen är så fin nu när jag liksom har synat den lite mer. Jag ser väldigt torr ut i vissa partier. Och med det sagt så är ju inte den här kanske foundationen gjord för mig perfekt. Men då ser ni i alla fall hur den ser ut på en torrare hud. Jag hade ju dock bara den här Lenage cream skin tonen under. Och jag vill också säga att jag är väldigt torr. Så om ni inte har hört er säga det 200 gånger så är jag väldigt torr. Så jag skulle definitivt testa. Jag kommer använda den här mycket mer, supertrevlig. Men jag behöver också en fetare kräm tror jag, innan jag gör till exempel, använder till exempel en sån här foundation. Så jag ska testa den igen. Vinnarna i den här tycker jag definitivt är Tarte's concealer. Jag älskar glittergrejerna. Eyeliner, mascara, jättefint. Och jag älskar läppstiftet, så jävla fint. Jag kommer definitivt att testa Tarte's sculptgrejer när jag inte sätter ansiktet. Det var jävla klantigt. Vad heter det? Milk makeup, lip grejerna, oilens kommer jag testa på en TikTok / YouTube / Instagram snart. Beror lite på vad det blir liksom. Men jag gillar det verkligen. Jag tycker att det här var en superrolig video. Och väldigt mycket nytt som de har släppt. Så I'm excited about it. Jag hoppas ni också är taggade på att det förhoppningsvis snart börjar runda av lite med kalendern. Så vi kan titta på lite vanliga videor igen. Tack så jättemycket för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.